Genomgång, Antikens Grekland. Det finns olika sätt att dela in när själva antiken var. Men ett sätt är 800 år före Kristus till 500 år efter Kristus. Och Då räknar man utifrån i städerna Aten och Sparta blomstrar upp och blir stora. Tills att Västrom faller. Att det blir helt enkelt besegrat. Var utspelar sig då det här? Jo, nuvarande Grekland, nuvarande Turkiet och andra kuster runt Egiska havet. Som är det hav som ligger till öster om nuvarande Grekland. Några av de viktiga händelserna som händer under antikens Grekland är slaget vid Thermopyle, slaget vid Salamis och Alexander den stores erövringar. Några av de viktiga personerna är Alexander den store, Leonidas och Aristoteles. Under den här tiden så fanns det så kallade stadsstater. Med Grekland så menas inte ett land, utan en kultur. Alltså en folkgrupp med samma språk, tro och levnadssätt med mera. Det var alltså mest stadsstater i Grekland. Det är alltså städer som styrde sig själva och intilliggande landsbygd. Alltså en stad som styr sig som ett eget land med äd marken som ligger runt omkring själva staden. Två av de största stadsstaterna var Aten och Sparta. Aten och Sparta var de två städer som väckte sig störst. De var de mäktigaste stadsstaterna. I Aten utvecklades tanken på demokrati. Demokrati kommer från grekiska. Det är från ordet demos, som betyder folket. Och kratein, som betyder styre. Alltså betyder ungefär folkstyra eller att folket styr. Det var enbart fria män över 20 år, som var atenare, som fick rösta i Aten. Alltså inga kvinnor, inga barn, inga slavar eller folk som hade invandrat från andra städer eller länder. Grekerna hamnar i krig mot perserna. Perserna kommer från ett område som motsvarar ungefär nuvarande Iran. Och persernas kung Xerxes ville styra över så mycket som möjligt. Hans armé anföll Grekland. Persernas styrka var mycket större än Greklands. Alltså att det var en mycket större armé. De grekiska stadsstaterna samarbetade för att försvara sig. Slaget vid Thermopyle. Leonidas som är kungen över Sparta samlade den grekiska armén i ett smalt bergspass. Så att perserna inte skulle ha fördel av att de var många fler. En grekisk förrädare visade stigar över bergen för perserna. Leonidas fick reda på det här och skickade då större delen av armén till Aten. Han själv, 300 spartaner och Tusen ytterligare greker stannade och slogs till sista man för att fördröja perserna. De stannade alltså i det här bergspasset fast de visste att de skulle bli dödade för att den övriga delen av armén skulle hinna så snabbt som möjligt tillbaka till Aten utan att stoppas av perserna. Då kom sedan slaget vid Salamis och även att kriget tog slut. Salamis var ett sund utanför Aten. Alltså en vattensamling mellan lite öar och sådant. Persernas landstyrkor, alltså armén som befann sig på land, intog Aten. Men samtidigt så var det ett sjöslag i Salamis. och Där utnyttjade grekerna sina mindre skepps rörlighet i sundet. Så fast de var färre så besegrade de perserna i det här sjöslaget. Tack vare att deras båtar kunde röra sig runt så att de slogs med flera av de grekiska båtar mot en av de persiska i taget. Den persiska flottan flydde. Landtrupperna som blev kvar besegrades av spartaner efter ett år. För Det var några av perserna som då inte kom med den här flottan utan blev kvar och gömde sig här och där och anföll greker lite då och då. Men efter ett år så blev de sista av dem besegrade och kriget tog slut. Sedan kom Alexander den store. Och det som hände innan att han kom det var att de grekiska stadsstaterna började kriga mot varandra. En kung, nämligen den grekiska kungen Filip den andre av landet Makedonien enade stadsstaterna genom att besegra dem i strid. Filip den andra blev mördad och hans son Alexander blev kung istället. Alexander den store var en av världens skickligaste krigsherrar, eller fältherrar som man också säger. Han var en skicklig general och visste hur han skulle styra sina trupper för att kunna vinna mot flera olika typer av fiender som var ännu mäktigare än honom egentligen. Så han krossade perserna och skapade ett enormt imperium. Men bland annat Grekland, norra Afrika och det sträckte sig ända bort till Indien. Den grekiska kulturen spreds men imperiet föll samman efter Alexanders död. Filosofi. Filosofi betyder kärlek till visdom. Filosofer kallades de grekiska vetenskapsmännen. De började fundera över hur världen fungerade. De utförde även en del experiment. De kom fram till att jorden var rund och räknade nästan rätt på jordens omkrets. De satte stolpar och kollade på skuggorna och räknade utifrån graderna, hur, de här, hur solen träffade och skuggorna rörde sig över tid. Och så räknar man på avståndet mellan två platser man gjorde på det Och sen kunde man då beräkna ungefär Jonas omkrets och var väldigt, väldigt nära rätt svar. Och två av de största filosoferna, det var Platon och Aristoteles.